ena av de två män som den 6 december i fjol rånade 63-åriga Ylva vid Mälarhöjdens tunnelbanestation i Stockholm har nu gripits. Jag tror att man har, den ena gav sig till känna och den andra har man väl identifierat och inte kunnat hålla något förhör med. Ylva var vid 6-tiden på morgonen på väg till sitt jobb när rånarna slog till. Det tog ifrån henne hennes mobiltelefon och när Ylva sprang efter för att försöka ta tillbaka telefonen blev hon bryskt omkullknuffad och var nära att slå huvudet i en betongvägg. Rånet fångades på film av stationens övervakningskameror. Av bilderna framgår att den ene rånaren är klädd i blå jacka, blå keps och ser ut att ha arabiskt ursprung. Den andra rånaren ser ut att även han vara en arab men har istället en svart jacka och svart keps. Förra månaden greps en 21-årig asylsökare från Tunisien efter att han, mitt på dagen, försökte råna en äldre kvinna i Gamla stan i Stockholm. Araber är en folkgrupp som är mycket kraftigt överrepresenterad i brottsstatistiken, i synnerhet när det gäller vålds- och sexualbrott.